Tjena! Jag sitter i bilen på väg ner till Luleälv. Det är 9 april. Måndag 9 april idag. Fantastiskt. Det är dags för mitt första spinnfiskepass i älven. Det var en kall vinter med massor, otroligt mycket med snö har vi haft där uppe i Boden. Så att, det är därför jag får en ganska sen premiär. Normalt så brukar vi kunna fiska åtminstone någon gång i januari, någon gång i februari, kanske någon gång i mars och där också. För att vi brukar ha någon dag med åtminstone 0-gradigt eller 1 plusgrad. Och då går det bra att spinnfiska. Men i år har det inte varit så. Det här betyder ju också att jag har byggt på iskanter, ganska stora iskanter högt upp i älven där det alltid är öppet. På grund av att det strömmar så hårt. Och jag var ner för några dagar sedan, scoutade, hittade några platser där det är öppet och där jag kan stå och spinnfiska där det inte finns några stora iskanter. Så det ska bli riktigt kul. Först ska jag blåsa på, eller till rättare sagt, Bodisarenan och komplettera. Behöver köpa lite extra skeddrag och sånt. Någon 40 och 60 grammare. Jag misstänker att det är 60 gram som gäller idag. Just för att det strömmar ganska mycket genom Bodens kraftverksdamm. Så att det här blir jättespännande. Premiär är alltid premiär och de sista åren, 5-6 åren, så har jag alltid tagit fisk på min premiärdag. Så att vi får väl se om min streak håller i sig. Det är alltid en utmaning, alltid spännande. Och sen nu då dessutom när jag måste fiska på ett ställe som jag inte kan så där 100%. Jag kan det okej, men vissa områden i älven kan jag väldigt, väldigt bra. Därför jag brukar ta fisk på första passet också. Det brukar gå rätt fort dessutom. Men vi får se. Det här blir spännande. Nya områden är alltid kul att testa också. Så det är en utmaning. Så vi får se hur det går. Jag tror det kommer gå bra. Om inte annat så är det en fantastisk dag. Vindstilla, plus 3 grader. Ja, det kan inte bli bättre än så här. Nu kör vi! Så jag har precis kommit ner till älven och nu har jag lite tur för det står ingen där på det lilla området som jag hittade för några dagar sedan, så det är perfekt. Nu ska vi ta dem.
premiären avklarad även i år. Tredje kastet gav en 52 cm öring som väger 1,3 utan fettfena, så det blir en härlig middag utav den här. Fantastiskt kul, vilken älv alltså. Så ja, då var premiären avslutad. Det var rätt bra, måste jag väl ändå säga. Jag är nöjd. Fick två fina öringar, en 52 cm och en 63. Strax under 63 var han. Så jag är ganska nöjd. Underbar dag här på, eller här underbar dag här vid Luleälv. Jag får ju ofta frågan på vad jag fiskar med, och idag så fiskade jag med en guldfärgad Wiggler 60 gram. Det strömmade väldigt mycket, så för att kunna komma ner till botten så var jag tvungen att använda 60 gram helt enkelt. Så var det med det. Ett litet tips som jag ofta pratar om, det är när man fiskar med skeddrag. Sätt dubbla fjädrar innan längst ner, alltså närmast kroken, så att fisken får svårare att ta sig lös helt enkelt. Du behöver ju dubbla ledningar då, så att det blir dubbelledat vid kroken. Så det är mycket bättre helt enkelt. Fiskade med också en slittaps, 40 cm ungefär, 0,50 nylon. Slittapsens syfte är ju att den ska ta de första smällarna mot stenen och sånt, så att jag inte får så mycket nötning på huvudlinan. Och så fiskar jag alltid. Så dubbla fjädringar vid kroken och slittaps, 0,50. Perfekt.